podcast. Vi är i samma studio. Då! Nej, Isha kör på mig! Isha! Ja, aliens! Aliens med båt! Vi kryssar på den, Dennis. Hej, älskar! Hej, hej, Dominik! Och så, ursäkta, Isha! Hej, hej! Vem är du? Vem är du som gömmer dig helt där borta? Du får inte ta min stig i studion. Åh, där är det till igen. Vem är... Kolla, jag ska rädda dig. Vem är det du? Går det bra med dig? Går det bra med dig? Jag ser det inte. Vänta, jag bara drack en liten man. Oj, så! Jag drömde dig. Vi är över. Hon har dött.